Jag tycker att det är en självklarhet att vara här. Det här är den främsta demokratiska mötesplatsen som finns. Vi är en del av det demokratiska samhället. Vi vill vara en del av debatten. Vi vill stå upp för mänskliga rättigheter och som föra chefers talan, vara chefens röst i samhället. Så för oss känns det självklart.